beef sugar tray vir enkele drie kan. Kan jy probeer? Har vi order? Vi har x dividerat med 4 och därmed 2x dividerat med 8. Jo, den här, 2/8. 2/8 kan du förenkla till 1/4 också. Så har vi x 1/4 adderat med x 1/4. De är samma. Så har vi 2x 1/4 eller x dividerat med 2. Det där är enkla varianten då. Vi tittar på B. Jag tror jag tar en annan penna. Så. 3i subtraherar med 3 subtraherar med i i parentes. Så har vi 3i. Den här negativ kan man multiplicera in till alla termer där inuti parentesen. Så har vi negativ 3 och sen addar med i. Så har vi 4i subtraherar med 3. Där är det förenklad variant. C. Det är okej med samma penna. Har vi C subtraherar med 7. Dividerar. Nu subtraherar igen det med x dividerar med 2. Addar med 8. Va? Vad är det C? Vad konstigt det blev. Det ska vara x. Jag vet inte varför. Okej, det betyder så här. Om jag samlar ihop dem. Så x subtraherar med x dividerar med 2. Subtraherar med 7 addar med 8. Okej. Så tecken följer med. Alltså en hel x subtraherar med en halv x. Så det måste vara x dividerar med 2. Plus 1 blir det. Det är okej där, den där nu. Men om ni vill skriva på det här sättet 0,5x är därmed 1. Det är också okej. Eller om ni förlänger 1 med 2 så får vi x halva x är därmed en halv. Så får vi x plus 1 dividerat med x plus 2. 2 halvor om man säger så. Det ska vara 2 där. Det är den som jag gör i fel. Så kan man skriva på det här sättet. Eller på det här. Det kan man skriva på det här sättet. Men det är jag och de här. Tre olika sätt att skriva. Finns det D? Ja just det. Finns också D. En annan penna. Så har vi 4i. Så tar jag med 2. Multiplicerar med 3. Addar med i. I parentesen. 3 där. Så har vi 4i, negativ 2 där, måste vi multiplicera in, alltså hela negativ 2, inte bara 2. Så negativ 6, subtraherar med 2i. Då har vi 2i, subtraherar med 6.